Välkommen till Exponent på webben. Jag heter Hans-Olof Backberg och har förmånen att få arbeta som inomhusmiljöspecialist för Genano. Sedan uppstarten i Sverige har Genano haft ett konceptuellt program, Ren luft som tjänst. Konceptet har utvecklats och gör så än idag. Tjänsten omfattar så mycket mer än uthyrning av luftrenare. Genano erbjuder fysiska luftanalyser, digital övervakning av inomhusluftmiljön, symptomundersökningar där vi tar tempen på verksamhetens subjektiva upplevelser, till installation av luftrenare och funktionshyror. Marknaden har svarat väl och vi erbjuder därför helhetslösningar för att säkra verksamhet och tredje part som vistas i fastigheter med så kallade riskkonstruktioner eller som uppvisar byggnadsrelaterade problem. Genano Ren luft som tjänst säkerställer att inomhusluften i kommersiella fastigheter likväl som offentliga byggnader, till exempel skolor, förskolor och stadshus, har god kvalitet, är hälsosam och säker att andas. Att vi dessutom bidrar till besparingar i mångmiljonklassen när kostsamma evakueringar och paviljonglösningar undviks eller begränsas, det gör vårt erbjudande till marknaden attraktivt. Var femte svensk kommun använder eller har använt Genano Ren luft som tjänst. Vill ni veta mer om vad Genano Ren luft som tjänst kan göra för er? Eller har ni ett pågående eller början till ett ärende? Är ni varmt välkomna att ta kontakt. Vi sammanfattar vårt budskap till er. Var inte rädd, var förberedd. Genano Ren luft som tjänst.